ska vi komma till den viktigaste delen här. Vad säger domarna? Vilket spelag ska vi börja med? Blåa, Le Bleu, Les Azur, Graham. What's their note? 5.8, 5.8, Maria. 5.2, Rasmus. 5.7. Spänningen är olidlig. För de rosa, de rosa. 5.9. Maria, 5.9. Rasmus. 5.9. Wow, var hamnar vi då någonstans? Men nu kommer vi faktiskt till den viktigaste delen av allt. Det är Valerie här som gör den gedigna uträkningen över hur många mål man har gjort, vilka poäng man har fått ihop och var står vi och ni Ola? Égalité à la française. Och vad betyder det? Straff! Det blir straff! Don't blame me. Det är middag.